Idag ska jag presentera en fantastiskt fin takvåning för er som ligger i ett lugnt och skönt område i direkt anslutning till Torrevieja centrum. Och då ska vi gå upp och kika på bostaden som ligger precis här. Och direkt innanför entrén så välkomnas man av ett stort och härligt fint ljust vardagsrum med kök och öppen planlösning. Och vidare sen ner förbi köket så har vi ett rymligt ljust fint gästsovrum. Och bakom ryggen på mig så har vi en master bedroom med en suite toalett. Och en gästtoa. Och direkt utanför vardagsrummet så har vi en jättetrevlig stor balkong. Och inte nog med det, vi har en takterrass också som vi ska gå upp och kika på nu. Ja, och då har jag tagit mig upp på takterrassen. Och den är ju en stor, härlig, rymlig plats med gott om alternativ. Här finns en matgrupp med plats för hela familjen. Eftermiddagskaffe kan man ta i soffgruppen här. Och vill du lapa lite sol så har jag en skön solavdelning för det här också. En fantastiskt fin lägenhet som erbjuder så mycket. Och är det någonting mer du vill veta om den här lägenheten så är du jättevälkommen att höra av dig till mig. Välkommen hem! Thank you.